på er. Har ni tvättat händerna idag? Det har inte jag. Och det är väldigt viktigt att göra, särskilt i dessa tider. Minst 20 sekunder och med mycket tvål. Ja, jag ska gå och tvätta dem direkt. Men vi kör igång programmet så länge. Var är tvålen? Nej, jag vet inte. Alltså, jag fattar inte heller. Alltså. Bum, bum, bum. Ni som vandrar genom livet mot ett ständigt fjärran mål, stanna upp ett tag och grubbla. Är det någon som sett min tvål? Nej, jag har inte sett den, Ida. Alltså... Så säg mig. Var är tvålen, vänner? Ser ni tvålen, vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Jag undrar. Var är tvålen, broder? Ge mig tvålen, syster. Sök en och let en tåligt. Var det dåligt utan tvål? Well. Om du så har gyllene borstar, om du så har silverkar, utan tvålen blir du blott och var en badande barbar. Du må komma parfymerad i dyra och livsmord, utan lödder badar slödder, det är dock ett visdomsord. Så säg mig, var är tvålen, vänner? Se ni tvålen, vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Jag undrar, var är tvålen, broder? Ge mig tvålen, syster. Kärnan ska vara i skalet. Var det galet utan tvål? Berätta nu, Marcus! Ja. En man ska vara förmögen och ha pengar på sin bank. Men ute i badet utan tvål kan han betrakta sig som pank. Man kan likna hela jorden som ett tvättfat i emalj, som blir värdelöst förutom denna renande detalj. Så säg mig, var är tvålen, vänner? Ser ni tvålen, vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Jag undrar, var är tvålen, broder? Ge mig tvålen, syster. Möt flunkel, kom en löga. Löna föga utan tvål. Ja. Tvåleluja! När Susanna var i badet för att öva sim och crawl, hade Joakim rest in till Babylon för att köpa tvål. Liter vis champagne i badet hade Madame Pompadour. 32 när hon klev i och 33 när hon klev ur. Så säg mig, var är tvålen, vänner? Ser ni tvålen, vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Jag undrar, var är tvålen, broder? Ge mig tvålen, syster. Mycket må vara möjligt, var det löjligt utan tvål? Vad är inte bra? Utan tvål! Ingenting att ha! Utan tvål! Vad är fusk? Utan tvål! Vad är snusk? Utan tvål! Var den gul? Nej. Var den blå? Nej. Var den svart? Nej. En liten rutig tvål. Säg, var den lång? Nej. Var den kort? Nej. Var den fet? Nej. En liten knubbig tvål. Så säg mig, var är tvålen, vänner? Ser ni tvålen, vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Jag undrar, var är tvålen, broder? Ge mig tvålen, syster. Mycket må vara möjligt. Var det löjligt? Var det dåligt? Var det tokigt? Finns ett konstigt ruskigt utan tvål? Nämen, Ida, där är ju tvålen. Ja, men kolla. Nu kan jag äntligen bli ren. Jaha, du får tvätta dig och så tar vi och spanar in dagens filmer. Vi börjar med supertipset. Och så blir det Arthur och Excalibur. Och så avslutar vi med familjen Valentin. Och Ida, du har gått och satt i badet här. Ja, hur hade du i badet? Mycket angenämt. Ja. Och sole mio. Da. Ja, men jag blir lite sugen på ett till tugg. Jaha. Ska jag fixa något åt damen? Jaha. Da-di-da-dam. Tu-tu.
Paprika. Ja, vet ni, nu får vi lämna Ida lite här. Hon har ett riktigt bad moment. Jag ställer ner den här. Fortsätt sjung och njut och ha det gott. Ja, och vi andra, vi tar och tittar på supertipset med Ylva. Ylva, din buse. Alltså, mig lurar du inte, det gör du inte. Men kanske Ida. Ida! Marcus! Ja? Jag är helt ren nu. Wow, ja, stiligt. Och det passar ju perfekt. För titta här, här har du godsaker att bara sätta i dig. Men wow, vilka söta små kaktusar. De är så fina. Ja. De ser så smarriga ut. Ja, visst, Ylva skickar in dem här. Och nu är det bara att sätta tänderna i dem helt enkelt. Så gör det. Vänta lite, vem sa du hade skickat in dem? Hur sa det? Ylva som har skickat in. Så. Ah, ja. Och vad har hon förtrollat dem med den här gången? Va? Du vet? Ja, men Alex och Angelica vet ingenting, så det här får vara vår lilla hemlis. Ja, men de är ju inte här, så de kan vi ju inte lura. Vem ska vi lura då? Vad händer förresten om man äter dem? Om man äter dem här så får man en galen hand. Okej, ja. Jag vet, men vi kan ju ge det till någon som inte har några händer. Ja. Struts! Struts! Ja, hej Struts! Varsågod, lite efter till dig. Så kan du bara, om du bara äter lite där så. Ja, om du bara sätter tänderna i. Ja! Ja! Kom Ida, vi går. Oj, hur ska det där gå? Verkligen. Och titta här, så mycket post ni skickar in till minisommarlov. Wow, här, varsågod Marcus. Ja, tack. Ska vi se här. Oj. Åh, kolla på denna. Se upp. Sommarlovsvulkanen får ett utbrott. Vulkanen har jag, Emil, 5 år gjort med hjälp av min mamma. Då jag inte får använda limpistolen själv. Smart. Ja. Åh, jag ställer den här. Jag får ju använda limpistolen, men jag bränner mig ändå alltså. Ja, man får verkligen vara försiktig med limpistol. Kolla här då. Riktigt tvärnigt. Nu ska vi se här. Okej, vänta. Wow. Tar du dem där? Åh, titta. Nu ska vi se här. Det här är från Betty, 11 år, och Allan, 8 år, från Stockholm. Vilken läcker buss. Har ni sett? Hela Buster. Ja, liksom. Riktig Buster. Och titta här. Här är ju liksom klippdockor. Och det är ju Alex. Sen tror jag att det är jag faktiskt. Och Angelica. Och här fick vi också in vinterskuggan och sommarskuggan. Vi får väl placera ut dem här, eller hur? Precis. Se här. Här kan Angelica vara. Just det. Kanske. Så kan Alex och jag stå där. Skuggorna får gömma sig lite här. Ja, de kan vara där. Eller hur? Skuggan brukar ju vara liksom lite bakom buskar och sådär. Dolt. Vad har vi mer? Åh, titta. En svart låda. Ska vi se vad det står. Hej! Jag har gjort ett paket till sommarskuggan och ett till vinterskuggan. Ge det vita till vinterskuggan och det svarta till sommarskuggan från Mira Almqvist. Ja. Ska vi se här. Vinterskuggan. Aha. Och sommarskuggan. Som så här minivariant. Wow. Super. Ställer ner den här. Den får stå här på den där. Precis, här kan vinterskuggan stå. Ja, där får den stå. Stiligt. Ja, hörni, tack så jättemycket för all post som ni skickar in. Alltså. Stort tack för det. Fortsätt gärna. Nej, men. Struts! Nej! Pås med dig! Stick! Struts! Stick! Oj, vad är det där för någonting? Tror du Struts blivit galen av Ylvas kaktusar? Ja, alltså, Struts brukar ju vara galen, men det här var nog next level. Alltså. Ja. Det här var rejält. Alltså. Verkligen. Ja, jag tror faktiskt att jag ska ner till underjorden och leta efter stoppknappen, för jag vill inte råka ut för det där. Va? Nej! Det kan du inte göra nu när Struts har blivit crazy. Då får du stanna faktiskt. Ja, jag kan kolla på Arthur Excalibur. Ja, sen kan du gå efter det. Ja, så får vi göra. Så Arthur är alltså arvinge och ska bli kung en dag. Så mäktigt! Nu säger vi hallå till våra vänner på Lilla Aktuellt och Lisette, hej! Hej! Hej, hur är läget? Det är bara bra, det är ju sommar liksom. Ah,
det är ju det. Det kan inte vara dåligt. Nej, det kan du ju verkligen inte. Det är ju härligt alltså. Du, liksom, ni sitter ju mitt i nyhetsflödet sådär. Vad är liksom senaste nytt på nyheterna? Alltså det är ju mycket corona hela tiden. Så jag tänkte faktiskt prata lite om corona. Gör det. Ja. Det senaste med corona är liksom att länder har börjat öppna upp sig igen. Du kanske kommer ihåg att många länder stängde sina gränser när viruset kom. Så man kunde åka dit. Men nu har de börjat öppna upp sig igen. Så vissa svenskar har till och med åkt på semester i till exempel Grekland och Spanien. Och nu även har Norge öppnat för vissa svenskar. Till exempel de som bor i Skåne kan åka dit. Och Malmö, där är ju liksom själva sommarlov, så det betyder att Malmöborna då till exempel skulle kunna åka till Norge helt enkelt. Ja, ja. Det ska de kunna. Se där. Du, vad heter det? Har du fler nyheter? Absolut. Eftersom att länder har stängt så har ju många svenskar planerat att semestra liksom här i Sverige och stanna i Sverige. Och då kanske många testar på nya saker, till exempel att campa eller vandra i skogen. Och många som jobbar på naturområden runt om i landet har sagt att det är många fler som kommer dit i år än vad det brukar. Och på vissa ställen så är det ju superbra. Men på vissa ställen så har också folk förstört. Här i Stekenjokk i norra Sverige har det varit fullt med folk på semester som har försökt ta selfies med renar. Och det har gått dåligt för renarna. Problemet är att människor är i vägen och det har gjort att flera kalvar, alltså renbebisar, har tappat bort sina mammor och gått vilse. Och det kan skada dem. Så det här är inte bra. Det är det inte. Experter har klagat på att människor inte tar reda på innan hur de ska bete sig när de åker bort till nya platser eller gör saker som de inte är vana vid. För man ska ju vara rädd om naturen och inte störa djuren som bor där. Mm, såklart måste man liksom ta reda på fakta när man ska åka till ett visst ställe så att man inte förstör. Du, Lisette, vad har du mer att berätta? Jo, det är lite mer corona, okej? Okay? I Göteborg så har man hittat på en liksom coronadödande uppfinning. Och, men det är inte en uppfinning så här med spakar eller en tidsmaskin eller något sånt där, utan det är en spray i stort sett, som man liksom sprayar på saker. Vi kan kolla på ett litet klipp här. Till exempel hade man kunnat spraya den på sån här skyddsutrustning som bland annat läkare har på sig när de tar hand om folk som är sjuka i coronaviruset. Och det skulle funka så att när sprayen kommer i kontakt med viruset så ska viruset dö istället för att smitta vidare. Och det skulle göra att färre blir smittade. Wow, alltså vad häftigt det är med uppfinningar, Lisette. Alltså riktigt yes, coolt. Eller hur? Du, det här måste vi göra om, att du, liksom, ni får komma in med lite updates så här i sommarlov. Ja, men jättegärna. Ja. Du, ha en riktigt fin sommar nu och ta hand om dig. Detsamma. Ja. Hej då. Hej då. Och vi gör oss redo för ännu ett avsnitt av familjen Valentin. Tror ni rektorn också kommer fastna i något minne från när hon var barn? Alltså, stort tack för allting som ni skickar in till Mini Sommarlov. Här har vi också fått post. Hej Sommarlov, jag och min lillebror har byggt sommarlov i Lego. Glad sommar från Alice och Ludvig. Och här har vi ju hela sommarlovsplatsen. Läckert! Och här ska ni se. Wow. Det är massa liksom figurer som vi har fått här. Titta på de här. Det står så här. Hej sommarlov! Äntligen är ni tillbaka som jag har längtat efter er. Jag har gjort de här figurerna i lera och hoppas att ni känner igen dem. Från Louise Eriksson, 7 år. Om vi känner igen dem. Så läckra! Ja, man undrar ju hur det går för Ida. Det är så konstigt. Jag hittar inte den svarta kedjan. Den ska vara här någonstans. Märkligt. Och inte hittar jag stoppknappen heller. Det är för stort här nere. Jag behöver mer hjälp från vinterskuggan.
Vad är det där? Men titta! Det är den gyllene fjädern! En gyllene plym. Yes, en kort bit! Nu kan jag i alla fall ta mig genom portalen. Barskogen. Pes, den gyllene bron. Snåriga djungeln. Känns liksom som att det är någonting här. Struts! Sluta struts! Nej men struts! Struts! Lägg av struts! Nej men struts, kolla där! Det är skuggsläm där! Åh oh, nej! Rör inte struts! Ah! Nej! Stå still! Sommarskuggan! Sommarskuggan kommer säkert ta dig, struts. Det är rätt åt dig. Hoppas det inte blir jag. Nej, nej, nej. Åh, det blir du. Bäst att sluta. Ha det så bra, hörni. Ha det jättebra. Hej!